Hej på nå. Jag är lite pirrig. Du är pirrig att vara på din kanal. Är det? Ja. Du gör en så otrolig god jobb. Okej! Ny video, ny skjorte. Idag Lisa, är på tide att bli ända lite mer norsk. Har jag blivit något norsk då? Litt norsk har du blivit. Men vad? Du har i alla fall haft lite norsk i dig. Ja, jag är ju åttondels norsk. Ja, vi har gått lite på tur. Ska gå mer på tur. Jag är orolig för jag tror inte jag kan gå så långt. Det är inte så farligt. Det viktigaste är att komma sig ut på tur, vara bli ut på tur, aldrig sur, det har vi snackat om. Idag har jag tänkt att jag ska göra Lisa helnorsk. Vi börjar med lite trivia, Lisa. Trivia, vad är det? Information. Ja, alltså vanlig kunskap om Norge. Okej, det är så. Men det är många galna svar. Hur många bor i Norge? Men gud. Okej, okay, Sverige bor 10 miljoner. Norge är kanske en tredjedel av ytan och sen är det mycket berg och skog tänker jag. Okej. 4 miljoner. Ja, det är inte så galet faktiskt. 5,368 miljoner. Vart får ni alla plats? Det är så litet land, eller? Norge är dritsvärt. Men det är ju vi måste inrymma oss centrerat runt Oslo. Ja, det är det jag menar. Ja, det är väldigt få där uppe, men de finns. Det är många på klubbarna i Oslo. Spørsmål nummer 2. Vilken himmelriktning är Norge? Vad är himmelriktning? Stjärntecken? Nord. Nord, söder, öst, väst. Var är Norge? Väst. Peke, var är? Här. Ja, ja. Där. Då börjar vi med okej, okay, du bommar med 20% på inbyggertal och du vet inte vilken väg Norge är. Nej, alltså jag kan inte peka, men väst är väl ändå ett poäng. Du kan få ett halvt poäng för väst. Det gick faktiskt bättre än jag trodde. 4 miljoner, alltså men tror du att vi är så små alltså? Men där följer jag genomgående så här att man tänker att Norge är väldigt väldigt lite, väldigt få folk. Men ni gör er så små. Vi gör oss små. Okej. Okay. Men vad tänker du när du tänker på Norge? Vad är det första som kommer dig till? Alltså väldigt glada och liksom tjo och tjim och massa rim, förstår du? Alltså lite som att alltså Sverige ses ju som ganska blåögda i liksom världen, men de som är ännu mer blåögda det är Norge. Ni är som små barn lite. Alla norrmän är så små. Inte alls, du frågade mig. Hur var det första som jag tänker på och ja, jag spyr alltså vill jag gärna veta mer då. Som liksom små vättar. Vad är det? Det är små rumpnissar. Rumpetroll. Först och främst så är det viktigt att kunna prata norsk. Det har vi prövat på en gång för, men då snackade du vanlig norsk. Det var jobbigt sist. Yes. Jag tränger papper. Men denna gången den typen norsk som jag pratar. Det ska vara brei i målet. Du pratar som så här. E i. För exempel E i eller Ö i. Ö i. Alltså diftongerna, de blir ju borta i Sverige. Breda. Ja, bred, bred skärt. Brei. Brei. Gröt, säger du? Gröt. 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 Ja, där är det inne på nå. Det är lite som alltså monster. Get, säger du? Get. Vad säger vi? Geit. Perfekt. Nu är vi igång. Det här är bra, Lisa. För det är någon setning som jag ska säga si på svensk. Jag har hängt runt dig så mycket. Som du ska säga si tillbaka till mig. Okej. Okay. På icke vanlig norsk utan brei. Arbeiderspråk. Var inte det bra? Brei arbeiderspråk. Ja. Brei smål. Sätter igång. Första setningen, är du klar? Ja. Aj. Vad ont jag har i huvudet. Nu ska jag säga på ditt språk. Yes. Aj. Vad ont jag har i huvudet mitt. Nej, du må. Detta säger jag hela tiden. Då säger jag. Fy fan så ont jag har i huvudet, ass. Fy fan så ont jag har i huvudet. Den är fin. Fy fan. Jag har så jävla. Jag har så jävla ont i huvudet. Det känns i huvudet. Svär som fan, ass. Ja, grejt. Vi lägger det här. Så är det nummer 2. På svensk låter den. Jag är lite bakis idag. Vad fan är det du säger? Jag kommer inte ihåg. Jag är helt knust, ass. Det var bra. Så fick säg i trynet mitt. Det här är bra, Lisa. Okej. Okay. Nu kommer den. Det här är nu ska vi in på slangen.
Detta är så här, men du har slangen till också snopp. Nej. Okej. Okay. Slange? Mm. Bogrusslangen tänker du på? Det är du. Yes. Då kör vi på vidare. Norske ordtak är bra att kunna. Du var förresten otroligt flink på arbetet nu. Tack. Verkligen något det bättre hört. Mm. Vi sätter igång. Mm. Nu har vi fem vi ska igenom. Mm. Blind höna finner också korn. Blind höna finner också korn. Har du den? Alltså jag är inte akkurat. Ja. Alltså är man helt sämst så kan man ha tur eller? Jag alltså detta är jag plejer att bruka den här ganska nedsättande om kompisar som berättar att jag har fått med sig en dam hem från byn. Ah. Så kan jag säga, du vet att blind höna finner också korn. Bruk speile och inte kikkerten när du letar efter fel. Bruk speile. Speile. Använd spelet och inte säkerheten. Spegel. Spegel och inte kikare. När du kollar efter fel. Ja, att man ska inte vara så himla negativ. Nej. Jo. Bruk speile. Se på dig själv. Peka med en fram och tre bak. Sier du det? Mm. Og den hører jeg mye fra meg. Ja. Det du duktig på. Mm-hmm. Så har vi en som du kanskje ikke kunne like så mye. Stillest vann har dypest grunn. Det er jo lite det her at prata i silver og tiga i guld, kan man si. Ja, det vil jeg si. Eller ja. Det er i alle fall i samme familie. Ja, vi er på sporet nå. Det betyr at de som, altså, de som er stille, lite lugna. Ikke prater så mye. Ja. Ofte de som er smartest. Undrar om det kan vara de som har gjort det här talspråket, för det är ju... Det ska du inte se bort ifra. Men, Lisa. Ja! Nå är vi godt i gang. Du kan prata arbeidemål. Du har lært deg noen ordtak. Men, altså, den klesstilen din, den er jo ikke helt... Hva? Dette. Du vet ikke helt hva da? Den er ikke helt norsk. Jaha, nei. Ja, ja, men nok om det. Jeg har jo selvfølgelig ordnet norske klær til deg. Og dette her. Denne videoen er da i samarbeid med Chiquelle. Og med koden HenrikLisa20. Hvilken kod? Ja, smak på den du. Så er det 20% på Chiquelle. De har også norsk kjappe internettbutikk, som det heter. Hvor de sender tullfritt, så det er ikke så verst. Det får jeg faktisk mye spørsmål om fra norske følgere, om det er tullfritt. Mm. Dette her er altså tullfritt. Nei, Gud! Men det er ikke noe problem at de gikk sønder, fordi snart kommer det noen nye ørhengen til deg, skjønner du. Ja! Nå skal det bli ordentlig norsk. Vi skal... Forlåt, får jeg bare berette? Ja, kjør på. At jeg er jo også skikkelig for meg. Aha, du har det. Ja. Oi, så svensk. Ja, bra. Fin. Vakker, altså. Ja, altså, jeg har ikke fått noe hjelp fra Lisa her, så jeg er... Det kan man nesten se. Så jeg har jo valgt å style etter de norske jentene som jeg kjenner til, ikke sant? Uh-huh. Og jeg har jo gått 2,5 år på BI. Åpenbart, det ser man kanskje på bekledninga til den norske seere. Men vi skal begynne med det vi kaller... Det er noen skole. Uniform, ja. Handelshøyskolen BI. Oi, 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 oi. Der er vi opptatt av aksjer. Ja. Uh-huh. Kjøp lavt, selv høyt, penger, gjerne Porsche, tennis spiller vi, krokket. Mm. Så vi begynner med en B-uniform på deg da. Her er en hvit skjorte som du skal få på deg. Mm. Selvfølgelig nå jeans, for nå må du tenke business. Ja, ikke sant? Og jeg vil at du skal være business-minded gangen også. Gangen? Ja, til akkurat den, men det fikser jeg nå. Gode sko kan du tro. Wow, hvilken business, Gine. Egenkapital er viktig for et hvert firma. Eget kapital? Egenkapital er viktig for et hvert firma. Egenkapital er viktig for hvert firma. Ja, perfekt. En svart tofs. Kort hårdom, det går kanskje greit. Høg tofs. Ja, helst. Men rikinger har jo her nede. Ja, men altså, de som går på skolen er jo ikke rike, vi er studenter. Jaha, og de har høg tofs da. Ja, dette blir bra. Men jeg er ikke helt ferdig, jeg vet da. Må noen briller selvfølgelig. Gjerne uten styrke. Men jeg måste si at de her jeansene var jo veldig snygge. Oi, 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 sånn. Jeg hør. Veldig fin, altså. Her får du bare briller. Det må du ha, sånn det ser litt viktig ut. Ja, noen portfølje. Her, så kan du ta den. Der, ja. Og så vil jeg at du skal si min største drøm.
Min største drøm er å jobbe i DNB Market. DNB Market. Market. Det tror jeg det kommer. Det er største drømmen min. Ja, det er helt sikker på at det kommer til å gjøre også. Perfekt. Det var altså business Lisa. Og jeg tycker också det här var fint, men det är väldigt långt bort från min stil. Alltså jag måste säga det här av det som hängde här så är det här det som är närmast min stil och det är väldigt långt bort. Så jag är lite orolig över de olika linnetygerna. Nej, det här är inte att bekymra dig. Detta är full koll på. Mm. Väldigt vackert. Då är nästa, alltså när du varit på skolan liksom, när du fått sommarlov och nu ska du på fest. Rave. Och vad ska du få? Du ska på rave. Nej, det kan jag se. Jag måste säga, jag är inte riktigt införstådd vilken fest jag ska gå på i det här. Sverige som var avslutningsfesten till mig, den var på en hytte. Jaha. Ja. Vad ska jag med dem här då? De du knyter kanske? Det hade jag ju velat. Aldrig sett mer norsk ut. Fin. Anna, alltså de matchar kanske inte helt de här, men Party on the top. Business on the bottom. Business. Det blir så bra det egentligen. Det var en, och så tar vi nästa skon. Match those laces, honey. Men det matchar ju fint i mitt hår den här klänningen. Alltså det är nästan candid camera det här för mig. Okej. Okay. Alltså accessories kan göra allt med outfit. Här är bjällbagen din. Ja. Här har du här är en flaska Koskenkorva uppe. Där bara. Så om jag ska gå uppåt liksom, då vill jag ha lite på size där. Känns det okej för dig? Det är du som ska gå. Nu ska vi gå för den outfiten som ja, kanske är längst från din stil, men väldigt norsk. Jag ska få en jumpsuit. Den här är faktiskt väldigt vacker tycker jag. Ja, jag likt den. Otroligt romantisk. Wow! Får jag se? Jag har inte sett. Roligt. Oj, ja. Alltså den är väldigt alltså fin på kroppen. Jag gillade verkligen modellen. Det här är helt nydeligt. Smällvacker. Herregud så vacker alltså. Men vi måste ha lite olika accessories för nu är ja. Det fest. Nettop mött en Ex on the Beach deltager. Ja, du har sett på TV. Du har liksom då gläder dig till den dagen här helt liv nästan. Och då har du pyntat där, vet du, för du vill stå lite ut. Det var den. Och så mycket guld idag, känner jag. Mm, det gillar jag. Allt det var åh, oh, yeah. Ja, ja, ja. Vilket fint ärmband. Men gud vad fint. Det här gillar jag verkligen. Där. Men wow. Ja, ja, man ser helt full i glitter. Må vi ha med örhängen. Okej, okay, ja. Solbriller må du ha. Ja. Men du liker ju att gå barbeint, så det är inte norske damer heller, så här har jag tatt. Mina flip-flops. Och det här är svindyre. Vad dyre, ja. De här känns inte som norska. Nej, och det är också nok en gång. Svenskene tror att nordmenn inte har pengar, men har du hört om... Det handlar inte om att alltså, vi har mindre pengar än vad ni har. Ni har mindre pengar, men vi har... Alltså, vi behöver ju hävda oss, så vi köper dyrare grejer. Med märken på och sånt. Ja, men vi måste ju bruka pengar. Ja, men ni köper utan märken. Svindyra grejer utan märken. Nej, helt fel. Jo, skriv i kommentarerna skriv. Om ni håller med mig eller Henrik. Jag tycker alltså att norrmän, de behöver inte flasha med sina pengar. Så de köper svindyra väskor och kläder och sånt som det bara står i lappen men det står inte på. Men vi svenskar, vi vill köpa som sånt som Balenciaga, vet du men. Skriv i kommentarfältet om du helst vill ha oljefond eller statsskuld. Jag kan skriva under här. Men jag har en fråga. Ja. Haffar jag den här liksom när vi skulle nu eller? Du behöver mer accessories. Om du vill ligga med han här, vad var det heter då? Henrik eller blodprinsen som han heter. Alltså, tycker du om den här stilen? Jag syns det ser helt otroligt fint ut. Okej, det här är bra alltså. Tänk att du har blivit kär i mig då, så, trots att du gillar den här stilen. Men du är så jävla vackra. Så fin och snygg. Det är inte kläder som har varit att köpte jag sneakers så. Första gången du var här? Vi köpte sneakers. Men jag tycker i alla fall att byxdressen sitter skitsnyggt. Jag skulle kanske inte valt det här mönstret, men jag fattar ju vad du ser. Mm. Och jag tycker det är väldigt romantiskt och fint, känns supermodernt. Väskan, jag skulle absolut kunna ha den på stranden. Och det är det vi går för. Jag gillar de här smöringarna faktiskt. Nu ska du få den mest sålte kjolen i Norge. Kjolen? Klänning. Och då fick jag selvfølgelig välja farge själv. Vad kan det vara? Som samma färg. Alltså, om jag ska vara helt ärlig, jag tycker att modellen är skitsnygg. Men det ser ut som en utklädningskläder från en vikingateater. Ja, men vi är ju vikingar. Norrmännen får gå vidare. Aldrig. Från vikingatiden. Välkommen in i studion. Men ärligt. Du ser ju själv att det är en vikingaklänning. Den är väldigt, väldigt fin, men den är liksom... Du ser ju norsk ut. Vi kan tänka att det gick lite dåligt på den beachfesten. Vi kör i accessories.
Så er vi helt sikre på at du får haffa. Jag måste säga, det här är faktiskt favoriten på hela stylingen. Jag tycker att den sitter otroligt fint. Alltså den här skulle också vara smickrande på många olika storlekar. Mm. Gravid Margot tror du kan ha den. Verkligen. Ja, ja. Men det är bara så här, inga skor. Jag tänker inte att du tränger det. Nej. Nå ska vi kikke på Disney-karakterer och deras namn på svensk och norsk. Första karaktär? Ja. Klassiker, han här känner du. Kalle Anka. Nej. Jo. Donald Duck heter. Men alltså vad är Donald Duck? Ni har bara tagit engelska så ni var från 60-talet. Jag trodde det var deras som var så alltså deras. Vad ska vi säga? Ska vi säga Donald Duck? Nej, tack. Kalle. Kalle Anka blir fin. Men ni har ju inte hittat på något eget. Ni borde ju ta Trina Anka eller någonting. Med eget ord. Anders Ann, vet du, det körde den. Ja, det är det han heter. Anders Ann. Nej, det är Donald Duck. I Danmark heter han Anders Ann. Ja. Ja. Den kallar, det, ja. Danmark har känt det. Danmark har inte känt det. Här då. Kajsa Anka. Nej, också fel. Dolly Duck. Dolly? Dolly. Dolly Duck, men säger ni Duck till Anka? Nej, vi ser på det mer som ett efternamn. Okej. Okay. Ja, alltså barnen ska inte förstå, alltså alla ser att det är en ann, ikvant? Och ha för norska. Nej. Med stöd i engelska än svenskarna. Ni ser upp mycket till England, ja. England, ja. Ja. England älskar. Ja. Vet du varför det? Nej. De jobbar på såna krigen. Okej, okay, och dit vill jag inte gå. Vet du vem som inte gjorde det? Svenskarna. Fri passage fick tyskarna. Hej då. Vi är Norge, fjällland, netto blivit självständigt. Ingen pengar hade. Sverige är stort försvar. Allerede tatt Norge en gang. Hva skjedde da? Ah, tyskere, kom igjen! Stig på! Her finnes plats! Vi nu åker tåg! Det går rakt til Oslo! Velkommen! Og videre fra... Oi! Fra nazister til... Honning. til honung. Honning, ja. Nellepu! Ole Brom! Ole! Ole! Ole Vettel! Yes! Ole Brom! Ole Brom! Og lille Ole Brom, han er ingen bra minne. Han glede honning. Han blir då. Det ska man. Undrar vem det är som hittar på de här olika. Var kommer Nellepu från? Holland typ. Han är väl brit, är det inte? Det borde du veta. Jag borde veta. Oj. Askungen! Askungen! Simonsson? Mm. Askepott. Askepott, men inte det askfat. Det är inte trevligt. Vad då? Att säga om en tjej. Vi tar nästa och sista. Oj. Musse Pig. Han kan inte pig. Men det pigg och blid. Ja, vi har gått för Micke Mus. Ja, ovanligt eftersom det heter Mickey Mouse på engelska. Micke Mus. Ja, ni har bara tagit en förnorskat det. Och det är här. Musse Pigg. Musse. Pigg. Pigg. Så om man heter Musse Pigg på norska, då skulle det vara en gris då. Ja, det var Micke Gris. Det är Micke Mus. Perfekt. Det var, alltså där har vi ju några stora. Men här menar jag att nordmän har rätt. Här har vi tagit originalen. Vad då menar du det nu? Det brukar du inte mena. Vi kör vidare. Norske kändisar. Oj oj oj. Det har vi... Jag vet inte om jag vet en enda, Henrik. Nej, men när du ska dra mig igenom svenska kändisar och försöka säga att jag inte kan någonting, så ska du få tillbaka med samma min. Är du klar? Vi börjar. Det ser ut som min morfar. De är Birger. Birger Bull skådis. Birger Bull skådis. Mm. Detta är kung Harald den femte. Den mest folkekjære i hele Norge. Fy faen. Den er brutal. Ja, ja. Vi går videre. Mm. Her er det noen med svensk trøye. Ja, det gillar han ikke. Hva kan han hete da? Thomas Tøyebyrke. Jätteduktig på så här datahacking. Thomas Tøyebyrke. Det er Petter Northug som har slått svensken i alle år på ski. Åh, just det. Han er ni nøyd med. Det er nesten som kongen. Ok. Han er på samme nivå. Vi går videre. Han ser kungelig ut da. Det gör det inte akkurat där, men som generellt, ja, kanske lite. Åh, hon där. Politiker tror jag. Eller typ din lärare. Kan du lära dig? Där är du inte långt undan. Hon är varit lite semipolitiker i Senterpartiet. Birgitte Bull ihop med första. Hon har varit lite semipolitiker i Senterpartiet. Mhm. Hon är lärare, men hon är också min farmor. Nej! Och hon heter, vad började du med? Birgitte? Hon heter Britt Eva, så det är bra. Bra, virkelig.
Vi rullar vidare. Oj, modell för något märke som. Han är entreprenör. Han kanske också håller i såna här TED Talks. Ja, det kan vara det. Han heter Jo Malmås. Lite dryg. Ja, inte så väldigt, ganska gott självförtroende. Lite för gott. Lite för gott. Ja. Vit man. Vit man type 50, Jon Almås, godt likt, veldig bra komiker. Snill og grei, mener noe om mange. Neste av den her kan du. Jeg skulle ikke kunnet det her om jeg ikke hadde träffat dig, men nu när du säger att det här kan du så antar jeg at det här är den här Astrid. Astrid S! Herlig, Lisa. Det er ikke verst, men hun hørte jo mye på før jeg kom og... Exakt, men jeg visste ikke at hun såg ut så der, men det er som at når jeg har spelat Astrid... Sier man Astrid S? Astrid S. Då har du varit kärm. Gud, hon är så stor och bla bla, så då har jag ju kollat lite hur hon ser ut. Det är det eran Sara Larsson. Ja, hon blir vår Sara Larsson. Nästa år. Den vet att du går nog lika gott. Han skulle jag gilla att hänga med tror jag. Vi skulle ha kul. Inte bara det, han är också en av dina aller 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 favoritartister. Ofta säger jag det är favoritlåten din. Är det Faded? Alan Walker. Detta är Alan Walker. Utan maske. Hadde et lite hint der også, ser du Alan Walkers logo. Vi går videre. Oh, det er Skavlans dotter. Hun spiller i mye svenske serier. Veldig bra, det er ikke datteren, det er kusina. Ja, hun heter Wenche Skavlan. Jenny Skavlan. Jenny Skavlan. Og om jeg skulle dratt en sammenligning fra, altså, til deg og noen norske kjendiser, så hadde hun vært den mest nærliggende, for hun er stylist. Lager mye klær, klesmerker, duktig, har også en veldig kjekk kjæreste. Hun har barn, det er jo ikke du enda, men det skal vi gjøre noe med snart. Da går vi videre, da kan du den her også, selvfølgelig. Ja, Skavlan. Oi, han liker vi godt. Han har vi infiltrerat. Skavlan er helt rå. Favoriten. Han gillar vi mye. Ja, absolutt. Neste. Dag! Det er Dag. Han hadde jo ikke heller vetet hvem du var om ikke du og jeg hadde kollet på hans serie... I streck, fantastisk bra serie. Vad heter skådespelaren? Han heter Atle Antonsen. Verkligen smart, duktig, rolig. Kongen av norsk komedi. Alltså verkligen det aller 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 bästa. Jag tycker också han är lite lik dig i auran. I aura, ja kanske. Kroppslig kanske inte så mycket. Vi går vidare. Den har vi heller ikke klart, altså det merkes mer og mer at vi har klart å importere veldig, veldig lite kultur inn dit. Ja, og du har importert lite kultur inn i meg. Svenskene kan lite om Norge. Veldig, veldig lite. Og så har vi kommet til siste mann her. Er du klar? Ja! Rudi. Rudi, ja. Lille Rudi. Han likte å krige mye. Bodde i slottet sitt, men han gikk ut med sverd iblant. Lille Rudi likte å krige mye. Bodde på slottet sitt, men gikk ut med sverd iblant. Det der... Det er det største rasshølet noensinne. Det der er svenskekongen, Karl den andre. Karl er den fyren som tok Norge. Da vi hadde skrevet grunnlov. En måned fikk vi fri fra Danmark. Så kommer det rasshølet. Og problemet er at han må regne som en norsk kjendis. For det var norsk, det er svensk-norsk konge. Han der må bli med i norsk kjendis. Vi hater Karl den andre. Han er det største rasshølet som har gått. Han er helt der oppe med Adolf og gjengen. Idi Amin, Kong Leopold og Karl den andre. Så jeg spør igjen, hvem er det der? Svenske kongen. Men også, dessverre, det er norsk. Nå kommer en siste ting her, Lisa. Og det er avslutning på det hele. Sannsynligvis, altså nå går jeg hjem for å bekrefte på det. Jeg er så jævlig orolig nå. Det burde jo være. Kjenner du den flagget der? Nei, det synes som at det er et barn som har ritet en norsk flagga med svensk og norsk oppe i hørnet. Som at, kanskje litt som når vi får barn. Hva vet du om dette flagget her? Inte et skit. Aldri sett den før. Bryr meg ikke så jettemykke heller. Dette er den største voldtekten av Norge som jeg har hatt. Altså, virkelig. Dette er for jævlig. Hva er det for noe? Dette her er det vi kaller sillesalaten. Sillesalat. Fordi vi var i union med Sverige, så skulle vi ha svensk i flagget. Og da ser denne flagget ut sånn nå. Nei, nå ser det jo åpenbart ikke sånn ut da. Det var nordmennene som ville ha det. Fordi vi ville vise at vi var likestilt i unionen, selv om vi ikke var det. Det er så hemskt for at de... Så svenske kongen var snill og lot oss få den der. Men så, etter hvert, så ble vi mer og mer sinte på denne. Og da var vi forbanna på sillesalaten. Så det var vi som kom med forslaget, så ble vi sinte på ham. Ja, vi er eksakt som en lillebror som vil være med og leke, så bare sier jeg. Jeg kan være den sämsta karakteren i eran liv.
lek. Och sen så efter så bara, jag vill inte leka det här längre. Så bara, ingen vill att du skulle vara med. Nej, nu är jag så förbannad. Jag tror jag må gå och ta en samtal. Vad dumma. Jag må gå och snacka med någon nordmän. Tack för att du ville vara med. Nu ska jag gå och vara norsk. Ja. Och glöm inte koden om ni vill handla hos Chiquelle. Allting är länkat här nere. Olli! Hallå? Ja? Nå er jeg så drittlei svensken her, ass. Vi blir bare trekket ned gang på gang på gang, og vi blir kalt lillebror, og svenskene har vært nøytrale under krigen, og stjert landet vårt, og de vet ingenting. Nå er jeg spent her. Du skal ikke bare komme til Sverige, så skal vi annektere Sverige, ta noen repressaler for 1814-tiden. Ja, jeg kan komme faktisk på tirsdag, ass. Ja, det er perfekt. Ja, onsdag. Hva er det nå? Da er det fredag. Onsdag kommer. 5 dager, og da skal vi ta over Sverige, ass. Yes, yes. Den er god. Kos deg med jobb. Takk for det. Yes, ha da. Og dette her skal dere alle få se her på min kanal på YouTube. Vi skal annektere Sverige i sommer.